allihopa, välkomna till Theo och Abbe. Idag så är inte Albin eller Elton här, men jag är här med Cornelia som är min syster och hon har också en kanal. Jag länkar den i beskrivningen. Ja, jag länkar den i beskrivningen. Idag så ska vi i alla fall göra Chubby Cheesy Doodles. Ja, Cheesy Doodles. Så vi kommer stoppa en, det är som Chubby Bunny. Så jag kommer stoppa en utan att tugga på den och sen säger Cheesy Doodles. Yes. Ja, får jag börja? Får jag just? Okej. Ska jag cheesy doodles? En. Cheesy doodles. Sen så. Cheesy doodles. Jag ska kolla mot kameran. Två. Cheesy doodles. Tre. Så bra när man ska kändes med folk som inte kan. Jag tränat i år på cheesy doodles. Warheads. Jag börjar blada. Här. När jag får warheads. Så man börjar blada seriöst när man tar warheads. Men jag tror vi kommer göra som challenge. Kommer tyvärr börja blada, men så vackert att Albin inte är. Så, inte helt säker, men jag tror det kan komma ut en video i övermorgon. Eller imorgon, eller ja. Jag vet inte när vi laddar upp den, men idag är i alla fall fredag, klockan är, jag får mig att den är, kan det vara 9 kanske? Tror det. Typ 9. Nu när jag filmar in det. Hur lång tid ska man ta? Ja. Tomatoes! Nej. Vad?
flaskan. Hur mycket? 4 droppar. Bara tabasco, okay. Så det gör ingenting. Ser ni här? Att det bara är tabasco. Rent tabasco. Just det, jag såg på tungan. Jag har typ sår på tungan av att lukta på det. Om det ens är möjligt. Nu ska vi kolla när hon då dricker upp det. Men alltså jag får ju spotta ut det här. Nej, du får inte spotta ut det, men du får dricka vatten. Okej. Okay. Jag vill bara ta ett chips innan. Mitt hjärta slår i 100. Du måste svälja det först, för annars hjälper det. Så, nej det gör inte. Du får ta hur mycket du vill nu. Hej. Att de förlorar. Men alltså mina näsborrar typ. Mm, jag vet. Du runknar. Du måste dricka upp allt. För då får jag näsan. Ja. Jag ser, jag kollade hon. Men det här kommer vara skitstarkt. Okej då. Då gör jag det. Nej, nu gör jag det, men du får det vattnet. Jag vet, jag måste ta min ögonbild. Nej. Bara för att. Okej, ett, två. Vänta lite längre fram. Hej, kompisar. Jag kollar hur fan det sker. Det har inte ens kommit lite i din mun. Oj. Men jag får känna jag vill. Jävlar. Okej, hon fick mig. Kolla, man ser här. Det här lilla, att det är så här. Så, hur smakar bara tabasco? Det är bra. Men i alla fall. Tack så hemskt. Det bränns i munnen. Seriously, nej. Tack så hemskt mycket för att just du kollade på den här videon. Kan vi nå 4 likes kanske? Ifall vi når 4 likes så kommer vi göra en till challenge. Okej, och det kan vara vilken som helst. Ni får skriva ner i kommentarerna. Så, ja. Hej då. Tack så mycket för att du kollade.